Hej och välkommen till Gaming Tech. Hoppas ni har det bra, jag har det fint också själv. Detta är färdigbyggde systemet som vi har tidigare resonerat från Acer Nitro 610 med RTX 3060 Ti-modellen. Ni kan se Frostblade-fläktarna där. Detta är själva grafikkortet som ni har frågat efter. Det är en Blower-style grafikkort, inget speciellt. Chassit har stöd för trådlös laddning. Inget som jag kunde få den att funka. Vet inte varför. Jag ser att kanske någonting, någon slags av modul som saknas här. Ni ser 4 stycken skruvpunkter där. Fläktarna som ni kan styra från Acer NitroSense-programmet. Stöd för 2 stycken hårddisk. Och detta är själva nätaggregatet som har gult certifikat. Atomliters chassi. Processorkyling med LED-lampa som lyser rött. Ni kommer se den snart. Precis. Våra portar. Det är väldigt enkelt att få alla portarna upptagna. USB 3.2 och Type-C port. Ni kan se här ventilations intag för luft. Ni har stöd för 12 mm fläktar. Det kommer förbättra luftflödet ännu mer. Någonting de borde ha gjort från början. Enligt min åsikt, trådlös laddningen. Jag kunde inte få den att funka. Vi kan se våran ljudnivå. Med sidopanelen av och därefter på. Det är inte så stor skillnad, men huvudsaken är att ni kan styra era fläktar som ni vill. Vilket funkar perfekt. Man slipper konfigurera fläktarna beroende på temperatur. Du kan ha det som du vill. Man kan inte klaga på det faktiskt. Som ni ser, ingen stor skillnad faktiskt. Visst går det att förbättra temperaturen ännu mer. För de som vill installera 200 mm Noctua-fläkt. Det kommer bli fult. Du bör modda chassit lite, men det kan funka. Chassit från sidan. Här börjar jag göra lite benchmarks på våran system. Superposition 6578. Här är våran poäng. Vi kan se våran temperatur på grafikkortet också. Heaven benchmark givetvis. Det är en fin system faktiskt. Inet har uppgraderat denna varianten för... Med ett nytt processor faktiskt, 11400F, den kostar 14 000 kronor, vilket är lite för högt pris, enligt min åsikt. Max 10-12, för sån här system ska det vara. Om ni hittar det för 10 000 kronor, köp den direkt. Vi har inga problem med temperatur på detta systemet. Med våran mediensystem så hade man ganska mycket problem med kylningen. Här har man inte sånt alls. När man tänker efter att chassit har inte ens intag för luft från fronten. Red Dead Redemption. Utan DLSS. Jag har gjort lite color grading här. Detta var inspelat med Elgato HD60S. Som skapar för mycket problem. Efter Red Dead Redemption-testet så kommer jag spela in med OBS istället. Jag förlorade då ungefär 40-50 GB av data på grund av själva programmet som är helt värdelös.
tror det är en kraftfull maskin faktiskt. Du kan förvänta dig 140-150 fps beroende på vilka titlar du spelar. Full HD funkar perfekt. Allt här är testat med full HD. Inga problem med själva systemet. Härlig maskin helt enkelt. Enda nackdelen. Trådlös laddningen funkar inte. Och garantin är bara ett år. Och för folk som vill ha flera USB-portar. Men för en vanlig gamer, du kommer ha din tangentbord, headset, datormusen. Kanske en extern hårddisk. Eller webcam, inget mer. Så det kommer funka för dina behov väldigt bra. Inga lag, ingenting alls. Här har jag systemet på auto mode. Ni ser temperaturen, allt. Om vi börjar från vänster så har vi våran grafikkorttemperatur, hur mycket vi använder, boost clock, wattanvändningen och själva grafikkortsfläkten är på 100% på PUBG. Ni ser 55 grader, 54, helt perfekt. Rumtemperatur var ungefär 25 grader. Och eftersom vi spelar detta med OBS så tappar vi lite runt 20-30 fps. 15. Så ni kan tänka er att ni kommer ha ännu högre prestanda faktiskt. Väldigt imponerande maskin. För 12 000 på 10 000 beroende på prisklass ni hittar detta systemet på, så funkar det väldigt bra. Get wrecked, noobs. Och en lagkamrat var lite hypad där. Battlefield, vi har fläktarna på 100% återigen. Jag kommer testa Cyberpunk. Dedikerad video till det. Eftersom den har många inställningar. Så kan vi få en ännu bättre bild på det här systemet. Vi kommer testa det med DLSS. Utan DLSS. Därefter kommer jag överklocka grafikkortet också. Denna modellen går att överklocka väldigt bra. Doom Eternal, klassiker. Kan man spela 2K upplösning med detta grafikkortet? Absolut. Det kommer att funka utan problem. Far Cry, allt är maxat. Och till själva videoredigeringen. För att vara en vanlig användning av för att skapa video till YouTube. Eller helt enkelt att spela in dina videos. Därefter redigera. Så kommer detta systemet funka utmärkt till det.
eftersom vi har två alternativ med DaVinci Resolve Studio som vi använder här. Vi kan använda encoder native, själva processorn, eller vi kan använda grafikkortet. Med själva processorn så kommer du ha högre temperatur på processorn eftersom hela belastningen går på processorn. Det kommer ta ännu längre. På detta testet så tog det ungefär 1 minut och 30 sekunder. 4K. Och med grafikkortet under 30 sekunder. Eftersom vi använder hardware acceleration och vi använder alla CUDA-kärnor så funkar detta perfekt. Jag använder grafikkortet för encoding själv också. Väldigt fin system är det. Lite plastkänsla man kan få det, men huvudsaken är prestandan här. Du har ett fint rött ljus som lyser. Om du inte gillar det så kan du bara ta bort själva RGB lightstripen. Men Acer har lyckats här. Det är det bästa färdigbyggda systemet som jag har testat. Om ni vill så kan jag jämföra Shark Gaming, Acer och Medion. Tack för att ni tittade. Om ni har era frågor så kan ni alltid ställa dem till mig. Beroende på vad för sorts frågor ni har eller vad ni vill veta, så kan jag just filma om det ämnet också. Det har jag gjort tidigare. Så tack för att ni finns. Ha en trevlig dag. Vi ses på nästa video. Let's go guys.